samma nedre höger. Ja, gör det. Ger vi du det? Vet du vad, jag tar en till tank. Ja, jag tar en till tank, kör vi drömt för att ta. Åh, crap, de är redan på den. Åh, då kommer vi typ att ta den när vi... Men vad fan, jävla sten. Anna inte, nej Jas, vad gör du? Det är en sten i vägen. Åh. Tappar hela momentumet där. Ja, de är för... Jag behöver hjälp här. Jag är bakom dig. Nej, helikoptern är på mig. Ja. Skit också. Ja, det här lär vi inte gå. Nej, det går inte heller. Nej. Nej, jag är död. Ja, på pushbacken då. Ah, ja, då kanske det blir så att de har Delta Echo och så är det kamp av resten. Mm, typ. Jag har en kill mer än dig. Mm. Jag fick en tank nämligen. Plong. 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 Vadå plong? Men jag säger det när någon gör en här för mig. Ja, enkelt plong. För mig verkar det så. Jag säger plong. Varje gång någon gör en här säger plong. Plong, plong. Men min låter så här. Mm-hmm. Ja, min låter plong. Ding dong, ding dong. Da, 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 da. Har du hört om den här killen som har stirrat i nacken? Och ut och åkte bil med sin stammande kompis. Nej. Så i vänstersvängen och barnen sin kompis. Kan du inte säga till om det är klart höger? Ja, nu kom de överens om att när de skulle svänga vänster så skulle kompisen... Nedre höger då? Titta och säga klart höger. Kom de fram till korsning. Och så börjar den där stammande killen bara... Klart, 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 klart höger. Och så kunde de köra. Nästa kors. 3, 2, 1. Nej, samma sak. Vi har hållit på några gånger då. I en av vänstersvängarna så... Det var inget. ...stammande killen och säga. Ja, jag vet. Jag såg den på kartan. Så jag drev skölden uppe faktiskt. Aha. Åh, nej. Tony inne. På motsatt sida. Ja. Då börjar jag säga i alla fall. Laga, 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 laga. Nej, död här. Nej, död. Nej, död. Kexi. Klack, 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 klack. Och då tänkte han, nej, fan jag kör. Och körde han. Och då kom det en bil och körde in i dem. Men du sa ju klart höger. Nej, jag sa, klarar det här du bra? Vilken stöd vi är på. Fick. Sitt semper tyrannis. Golmud. Är det mycket kvar? Ja. Ja. Hela rundan. Ja, bra, får vi se om jag får... Då är det lättare att byta om det är mycket kvar. Idag, igår var en sån där riktig skitdag. Det gick ingen vidare. Nej, det var ingen höjdare då. Den glömmer vi. Nu ser vi framåt. Ja, det var igår det. Ja. Mår du i kroppen eller har du boa? Jo, jag hade ont i ryggen idag, men... Mm. Det går över. Ja. Synd att vi inte hann att byta. Sida.
Sluta sura. Nu kommer jag. Nu ska vi se till att vinna här. Har ni det eller? Nej. Nej, då ska jag ta den åt oss. Ja, det är min mission. Om jag så ska dö 50 gånger så ska jag ta det. Vad gör han? Satt han C4 på oss? Nej, men så tror jag att det kanske fanns plats i tanken. Är inte Benny inne och spelar? Nej, han spelar också på SSD. Vi är den snabbaste i stan här. Så jävla drygt. Benny kommer flyga. Oj, fram. Två tank där uppe då. Finns alla mina fordon kvar när jag kommer in? Vi fick någon. Ja, jag tror ändå. Jag tar nog på ut för lager. Helikopter är nere. Mm, jag fick en träff och en mina träff på. Så nu är jag inne igen efter reparation. Så, helikoptern nere. Go away, Kex. Vad gjorde han? Man hade ju säkert han som var i anti-attackjätten. Jaha. Ja, du såg honom också. Ja. Där fick jag. Fenrir. Bakom, bakom. Jag bara skickar iväg någon in sen gör det på känn sådär. Oj, hörde. Ja, jag såg han. Jag såg han. Han är ju precis vid den tanken här. Jag fick han. Den tanken kom jättelägligt där. Körde du så flammen på eller? Ja, på? Ja, ja, på tanken, våran kompis tank. Så dog han som låg bredvid. Det är skitsmidigt ju. Det är splash damage på dem ganska rejält. Ja, men faktiskt. Det är det man tror kanske. Bakom? Bakom. På mig, ja, på mig. Han är död. Shit. Jag laga. Jag vet inte var det där kommer ifrån. Inte jag heller. Inte i gunship i alla fall. Jag har bara tre bil. Ja, den står utanför Adam. Och matar in. Så man kan pusha inne. På det kanske. Är det någon som har den? Det ser så ut. Jag kör mot Delta. Vi har någon som är där och stör. Någonting när vi är Charlie. Ja, det var något vi körde. Ja. Men den verkar vara död. Jäkla sten i vägen. Jag tyckte att jag såg något i fönstret. Fönster är bra. Tanklapp. Ja, jag kommer snart. Jag fick Tony. Vad är hans sausage någonstans i listan? Jag åker till Delta nu. Aha. Han är... Jag har fått stora helikopter. 18 plats. Det känns som Tony letar upp vad vi spelar på någonstans. Ah, det... Nej, det är typ härlig EX. Jag tror jag bara lite för lite på banan.
Vi sitter gärna i helikoptern. Så. Det var det Extreme vi var inne på igår där. Alltså, det vet jag inte. Nej, hon är bara. Nej, fan, spana är helt fel. De har våra, nej där stod jag. Trodde de hade den. Ja, ah, det var Snake. Ja. Vad fel. Nu har jag ett tag. Ja, jag kommer till dig. Stänger. Benny, hur långt är du kvar? Med din superlina. Han är nere på. Han ska ju ta hem Shine of Rising nu. Det är en megabyte för sekund. Så hur långt är du kvar? En minut. På Shine of Rising. Sen är väl de andra packen också. Ja, du ser inte hela. Antar med. Inte totalt, men. Ja, vad dåligt. Jätt. Ja, jag vet. Jag misstänkte nästan det. Du skjuter artilleribilen på något sätt. Han står mellan Alfa och Charlie. Ja, vi kör ett mission. Måste få ner den här. Vi ska kunna pusha staden en gång. Ska vi passa på att laga lite snabbt? Det behövs inte. Jag har inte tagit någon skada. Ja, jätten. Jag blockade allting. Det såg ju den man, det såg ju. Där, jag ser den. Snake, vi pushar Heimar, så du är medveten om det. Jag har scout på dig. Backa, Snake. Scouten är död. Fick du scouten, nej? Ja, någon annan fick den. Ja, Heimar är död. Nej, jag har ingen lagning. Shit, också. Backa dig. Han kan hoppa in i din. Lite högre. Ska jag bättre den? Där är jag han. Tack. På Alfa. Ja, det är det. Ja, han har blockat. Ja, fint. Det där var fint. Det där var jätte... Ja, absolut. Det var effektivt. Lamp framför dig. Framför oss har vi lamp. Och tank, faktiskt. Ja, men är långt borta. Jag fick en på incendiary. Var med den? Ja! Men många är... Nu! Håll lite där bakom mig bara utfallat. Fick en till. Vänster. Ja, jag till. Jag backar. Block. Block. Två. Jag har tagit... Oh, ja, lagar. Jag har tagit två träffar. Inne hos. Inne. Jag försöker backa. Okej, lagar här. Jag kan inte köra mer. Aj, där kom Tony. Fick mig. Ja, såklart.
Men du var nästan färdiglagad i alla fall. Ja. Jag ställer mig där jag stod innan. Så kan jag laga. Ja. Inne. Ska vi rösta fyra eller? Ja. Eller Hainan går ju också. Nej, jag tar hellre fyra än så. Ja. Jag har lagat bakom. Inne. Tank vänster om oss. Ja, jag ser. Jag lagar bakom. Ja, jag ser. Jag ska se om jag kan låsa på... Nej, för långt bort. ABC har vi nu i alla fall. Det är ju någorlunda. Ja, men det är skitbra. Bara hålla det här. Och golv. Tank vänster. Ja, träff. Det är så jäkla tokigt till om jag ska se. Bil. Oh, den där var nära. Ja, vi kan laga här. Det är något som är låst framför oss, eller var åtminstone. Jag hoppar in igen. Tank här borta. Han är min, han är min, han är min. Nej. Han är min. Skjuta. Kill assist. 128 fick jag för han. Fick 225 för den. 125. Heimar. Ja, den sticker. Den sticker. Kuken. Ja, det är bara att rusha nu egentligen. Min. Vänster, vi har låst. Taket. Låga vänster tak. Låga. Här la vi. Lava för golf. Höger, vi har låst. Ja, fall. Blockar. Död. Samma igen som han missa. Nej, jag blockar faktiskt den. Det är fuskigt att ha liksom en sköld i 10 sekund. Det har varit ett helt annat spel utan den. Om inte hade kunnat blockera. Oh, ja. Samma i helikoptern. Fattar om den där... så flam och grejer var typ en halv, varje halv minut istället för typ 15 sekunder eller något. Ja. Jag ser man. Spawnbikon borde vara här någonstans. Min. Han missar. Ja, jag hade själv en uppfallat också. Ja. Ja, när man har... Eller här linjen uppe.
Charlie har tanken, eller helikoptern. Ja. Helikopter på mig. Ja, Tony säkert. Han dukar. Han går undan. Lite snake var han, så att... Nej, det var jag som motade bort honom. Ja, jag misstänkte det. Om man dig på vår sida, så... Tanker en tank inne på Charlie. Ja, jag vet. Ja, jag vet. Han är död. Kommer en till tank vänster eventuellt. Nu har han till. Nej, den stannar. Han stannar. Nej, framför oss har vi en nu. Tar han sköt på mig av alla. Lagar. Lagar. Ja, har du han på dig nu eller är han död? Inne igen. Han var ute och lagade. Får jag? Disabled. Har jag honom på mig? Attack 1. Fick honom. Tank framför oss. Laga. Ytterlaga. Nej. Tur att jag hade en kulle där. Jaha. Det kunde inte vara en halv meter bakom. Alltså. Helikopter Charlie igen. Jag är på väg. Jag har gått oss. GT. Jag såg han. GT. Han är bakom en sten för mig just. Inne. Jag har spottat honom. Höger om dig. Höger om dig, C4. Snick. Höger. Ja, jag har varit rammad så jag är helt immobiliserad. Tack okay, för varningen. Kommer som extra skydd på dig. Oh. Helikopter på mig. Mota bort han så kommer jag över och... Laga på mig. Laga. Han slängde i vägen. Men jag hoppas jag höll honom undan en stund. Då kommer han på er. Nej, han vart skjuten. Hucker du kvicka? Frågetecken. Nej, då kommer han bara satsa på oss. Sigurdi, du flyger för låg. Ser inga fordon. Varför ut den så flamman där? Oh my god, what the fuck? Jävla ram! Det var en proper ram alltså! Ja. Jag kan inte säga någonting om det där. Nej. Du fan, det är flitt där. Är det flittande? Vad hände med din A? Han dog i torn, helikopter tog jag. Men då får du vänta på en ny A-snake. Det behöver dig A. Nu har någon annan random snubbe A. Ja, någon som inte är riktigt kapabel. Men alltså, vad är det för... Det känns väldigt risky. Håll min häck här, Hans. Ja. Fick faktiskt den bakom dig. Så satt vi i tavlan. Ja, men de brukar spana på det här. Det var därför jag vet. Just det, jag bad att restaurang kan bara, för då vet jag att Tony inte har plats. Ah, för öppen. Ja, alldeles. Ah. Båten är ingen bra där heller. Highland är han ganska bra, för där är han duktig på labb på båt.
Men på Lankan är vi alldeles för stor. Han kan absolut pusha Charlie, men inte mycket mer än så. Att Lankan-helikoptern är en alldeles för stor. Kommer ner mot att... Om inte annat kan han bara ramma honom med ett jet om det. Han skulle bli alldeles för jobbig. Mm. Jo. På den här banan också faktiskt. Jag hoppas du sparar den när du fick ner han. Nej, jag har ingen spaningsfunktion idag, Nalle. Nu verkar jag inte vilja fungera. Fick du han med? Ja. En jävel. Headshot. Jag dödar Super Mario, är det tillåtet? Jo du. Scout på dig. Pine får vara A. Snake får vara A, kanske dör. Eller Pine. Du är för sent. Nej, det var inget. Gud, hur långt ska han pusha? Skölden är använd nu i alla fall. Jag vet. Tänkte du stå med en kill, din jäkel? Ursäkta. Jo. Jag som gjorde allt arbete. Det kan vara liksom. Oh, bad timing. Mycket dålig timing. Men vad ska vi göra nu? Vända om, gör han. Ah, ja, skitsamma. Vi förlorar. Ja, han kunde inte hoppa ut. Och att det tog slut.